En onsdag kväll på travbanan. Den snabbaste hästen vinner. Men hästen får bara trava. Om den råkar i galopp är den diskvalificerad. Vi har alltid skylt på slumpen, på otur. Men för några år sedan kom Leif Andersson med en annan tanke. Han ville leta i hästens gener för att se om de kanske avgjorde om travhästarna råkade i galopp eller inte. Om Leif kunde hitta generna som styrde om hästarna råkade i galopp skulle det innebära ett genombrott som skulle förändra travsporten för alltid. Min pappa var ju travintresserad, så han har varit intresserad av travhästar när jag växte upp då. Så jag såg, min pappa tog mig med till Solvalla några gånger när jag var barn då. Så jag såg bland annat Ego Boy vinna Elitloppet 1973. Den här bilen tog jag när jag var ungefär 14 år. Så jag hade köpt min första kamera och jag ville liksom dokumentera världen. Det är den känslan man får när man får en kamera. Så det här är hos min farmor och farfar. Leif har i hela sitt liv fascinerats av djuren precis runt omkring oss. Han har undrat hur generna påverkar hur djuren fungerar. Och bland annat upptäckt varför vissa hönor får gulare ägggulor än andra. Och hur vildsvinet utvecklades till att bli dagens grisar. Leif menar att han är glad för att få leva i det han kallar för genetikens guldålder. Under de senaste 20-30 åren har vi fått helt nya metoder för att studera arvsmassan. Så jag brukar jämföra det med att när människan utvecklade mikroskopet, då fick vi första gången en chans att titta in i cellen och cellens olika delar. Och de här nya DNA-teknikerna gör det möjligt att studera arvsmassan och studera hela arvsmassan och studera alla gener hos vilken organism som helst. Och det är därför jag brukar säga att vi är inne i genetikens guldålder. Frågan om generna som avgör travhästens galopp rymdes dock en mycket större fråga. Den om hur alla hästars arvsmassa avgör hur de kan röra sig. För att kunna svara på det påbörjade Leif sin forskning långt från travbanorna. Han började här, bland islandshästar. Det som är så fascinerande med islandshästarna är att de har en variation i gångarter. Så vanliga hästraser, de kan gå skritt och trav och galopp. Medan islandshästar kan också gå i tölt och i pass. Som vi ser när Torvalde kommer här nu i rykande fart. Islandshästen gav Leif ett bra forskningsunderlag. Bland islandshästarna fanns nämligen en tydlig skillnad i hur de rör sig. Bara hälften av alla islandshästar kan gå i den här passgången. Hälften av islandshästarna verkar alltså ha speciella gener som avgör om de kan röra sig på ett visst sätt. Och det där kunde vi använda i vår genetiska forskning. Så vi jämförde helt enkelt arvsmassan mellan femgångare och fyrgångare och fick den här fantastiska upptäckten. Om Leif kunde hitta det i arvsmassan som gjorde att bara hälften kunde gå i passgång skulle han också hitta den genetiska nyckel som avgör varför olika hästar klarar av att röra sig på olika sätt. Med så kallad DNA-sekvensering undersökte Leif och hans team nu hela islandshästens arvsmassa. Teamet lyckades och med förvånande resultat. En enda mutation, alltså en enda förändring i en gen, gjorde hela skillnaden. Fyndet gjordes i genen DMRT3 och påverkade hästens rörelser. Var genen muterad kunde islandshästen gå i passgång, annars inte. Det här var sensationellt. En stor grundvetenskaplig upptäckt av en tidigare helt okänd biologisk mekanism om hur rörelser styrs. Här är artikeln då. Och genombrottet uppmärksammades i världens mest förnämsta vetenskapliga tidningar.
när artikeln var publicerad i Nature med en islandshäst på framsidan. Då hade vi fest på kvällen. Jättefin häst. Jag tror att det var så att den här mutationen uppstod troligen någon gång för mer än 2000 år sedan, skulle jag säga, beroende på hur vi ser spridningen idag. Så någonstans i världen startar här. Jag skulle tro någonstans i Asien, och sen är det spritts över världen. Och idag hittar vi den här mutationen från Japan i öster till Amerika i väster. Hos islandshästen kunde Leif visa att den muterade genen gjorde att hästen klarade av att gå i passgång. Men när han sen undersökte hur samma mutation påverkade andra hästraser, så fortsatte han att göra sensationella upptäckter. Åtta. 50 vinner 50 plats. Hos travhästarna var det nämligen så att mutationen var helt avgörande när segern var nära. Hos travhästar så hjälper hästen att kunna trava i väldigt högt tempo utan att falla i galopp. Det gör att en travhäst kan springa nästan lika fort som en galopphäst kan galoppera, men den gör det i trav istället för i galopp. Leifs upptäckt har fått genomslag i hela travvärlden. De hästar som vinner här bär med all säkerhet den muterade genen DMRT3, som ser till att travhästen har mycket mindre risk att råka i galopp. Och idag är det möjligt att gentesta travhästar om man vill se att de bär på den muterade genen. För det är ju en vinnargen för de som ska trava. Och man vill ju veta att man satsar på rätt häst.